Vi ska ha såna här tips hur man blir bra. Och jazzbasister, de brukar ofta så här tänka, ja men elbas, det måste jag också vara bra på eftersom jag är bra på det de identifierar som ett mer avancerat instrument. Och jag skulle sätta mig som poet och skriva barnbok och känner igen mig lite grann i den där operationen. Och jag är ju poet, jag kan ju skriva. Då kan jag ju skriva en barnbok också. Det blev skitdåligt. Så jag vill ha tre tips om hur jag ska, om vi utgår ifrån att jag kan skriva, hur ska jag lyckas skriva för barn och unga? Alltså jag tror att man ska tänka att man ska inte göra så jättestor skillnad. Alltså om du skriver som du skriver dikter så blir det bra liksom, om man skriver om ett tema liksom, som barn skulle kunna vara intresserade av. Jag tänkte till exempel om jag skulle skriva en bok som Fröding till exempel, som jag gillar. Då skulle jag kunna låtsas att jag är en hund. Och så går jag och ser på ett grönt blad. Sen går jag och tittar på en sten. Och så ser jag en fjäril som flyger upp. Och så blir det små dikter fast ur ett hundperspektiv. Så att, och då är det mera perspektivet som gör att det blir barnbok. Just det.